Veckans tema har vi döpt Det syns inte utanpå. Och det här handlar om människor som känner sig väldigt annorlunda utanför. Det kan gå så långt som man blir en så kallad hemmasittare. Vi pratar om det som man brukar tala om tala som asperger, som finns under ett spektra som kallas autism. Och det har skett en enorm ökning. men Vi ska börja med att visa på några personer, kända personer som har berättat att de har asperger. Och, det här är ju Messi, förstås, som gått ut och berättat. Isabella Löwengrip, entreprenör och Sen så har vi den här rollfiguren Saga Norén i Bron. Sofia Helin har ju tolkat henne. Och Det här har ju betytt väldigt mycket för dem som har det här och har känt sig som sagt väldigt utanför. Men jag har bjudit in Anders Hansen, till att börja med, vår psykiater. Och Jag tänkte att vi skulle titta på den ökning som har skett för den är väldigt stor, det är 100 procents ökning. Anders, vad säger du om ökningen? Ja, den är ju väldigt markant. Då. Vad beror det på? Det, det vet man inte riktigt. Det... Ska vi säga att ökningen är diagnoser? Ja, i diagnoser, precis. Mm. En möjlighet är ju att det är mindre stigma att söka hjälp nu. Mm. Och En annan är att det liksom ställs högre krav på oss i samhället. Mm. Autism innebär ju svårigheter med socialt samspel och kommunikation och det ställs högre krav på oss i den dimensionen. Sen är det så att... Den enda biologiska orsaken som skulle kunna förklara att det blir fler det är att föräldrar blir allt äldre. För hög ålder hos föräldrarna ökar risken för Och Vad betyder det? då? Vad är det för typ av eh, diagnos? Alltså, det är den neuropsykiatriska? Ja, precis. Så, så, Som i hög utsträckning är eh, biologisk, alltså ärftlig. Du, det, det, och Innan vi går vidare här, för att det är väldigt viktigt att det kan låta så. ADHD pratar man väldigt mycket om mm. och du har ju skrivit om det här. Mm. Och Man hör nästan att folk slänger sig med det. Negativt sett, skulle jag säga, liksom, att jag har. Och så har de mm. inte någon diagnos. Men asperger eh, det ligger ju under autismspektrum. Kan du beskriva vad det betyder? Ja, autism är, innebär att man har problem med socialt samspel, mm. kommunikation. Man har svårt att läsa andra människor, förstå vad de tänker och känner. Och det är också, också ofta liksom ett rep, att man repeterar vissa beteenden. Man har en begränsning. i sin beteenderepertoar, kort och gott. Mm. Så Det är liksom autism. Och Sen finns det en form av autism som man tidigare kallade asperger där språkutveckling och intelligens är normal, eller övernormal. Mm. Eh, och Då kallar man det för asperger. Och Sen har jag förstått i skolan att det är så oerhört viktigt att man känner till att den här personen har den här diagnosen. Pluggar man på ett prov som du och jag gjorde då lärde man sig, dunkade man in fakta och fick såna frågor. Nu är det väldigt mycket så resonera dig fram till lösningar. Och det funkar inte lika bra. det gör inte det. Det är det som är problemet, att de här personerna hamnar ibland i kläm. Där då. Mm. Det som kommer naturligt för andra vad gäller kommunikativa egenskaper och liksom relatera till andra, förstå andra det gör inte det på samma sätt för de som har autism. Mm. Och det går att träna upp. Och Det är därför det kan vara viktigt att diagnosen sätts i tidig ålder. Men det är också viktigt tror jag, att man försöker forma omgivningen på ett sånt sätt så att den passa lite bättre för den. Mm, man måste veta mycket om det här. Va, vad menar du med träna upp? Hur gör man det? Ja, det finns en massa exempel på det, men ett fint som jag såg var att man hade tagit en, te en tecknad film med ansikten satta på lok och bilar. Mm. Och då är det så att barn med autism har i hög utsträckning intresserade av objekt och strukturer och sådär. Och då satte man ansikten på de här loken för att liksom därigenom då dra nytta av att de är intresserade av de här objekten. Mm. På köpet så får de lära sig tolka ansikten, vilket de har svårt för. Det kan vara ett exempel. Det, det finns en massa olika träningsmetoder. Mm. Men i grund och botten att tidigt identif identifiera och träna upp det man har svårt för. Mm. Tycker du att det är bra att diagnoserna ökar eller finns det en fara? Det är en otroligt komplicerad fråga. Mm. Det är bra att stigma försvinner, det är bra att vi pratar om det. Det jag kan vara orolig för ibland det är att det kan bli självuppfyllande profetier. Man känner att jag har autism jag kan inte göra ditten eller datten. Mm. För det här är inte så att det avgör hur livet kommer bli. Mm. Så är det inte. Och Människor med autism är olika, precis som alla människor är olika. Mm. Och det är det jag ibland tänker att vi puttar in vi tajtar till gränserna för vad som är normalt mänskligt beteende. Och vårt samhälle ger ju poäng för att man är väldigt socialkompetent precis. och att man är en sån här reflekterande, resonerande människa. Jag kan tänka mig att det är mycket tuffare då om man nu har den här typen av diagnos. Det är ju det, precis. Och då riskerar de här personerna, då, som ofta har fantastiska förmågor de kan inte utveckla dem, för de upptäcks inte riktigt. Mm. Ett konkret exempel på att det här är personer som är väldigt bra på att se detaljer. De ser mm. detaljer som vi andra missar. Mm. Och det kan ju vara helt avgörande eh, i vissa situationer. I andra är det begränsande, för man har svårare att se en helhet. kanske. Mm. Men om man inte, får, om inte det upptäcks, att man är duktig på det så kanske man inte kan liksom odla det. Ändå. Ska vi, titta på, eh, vi har tagit några lista, en lista här på... Eh, det här är symptom som... Stämmer det här på alla, eller skulle du säga att det här är...? Ja, det här är liksom det som är grunden i, i autism, att man har så svårt med det sociala att kommunicera, mm. att och läsa av och tolka andra. Och att Vad kan man... det innebära? då? Hur kan det vara? Att man har, svårt, man har svårt att förstå hur andra tänker och resonerar. Mm. Att sätta sig in i andras tankevärld. Om, man är less, om den andra är ledsen. Mm. Då uppfattas att det... man som kanske är oempatisk, för ja. man inte förstår. Och Det är en myt att personer med autism är oempatiska. Mm. Det är de inte. De kan nog snarare vara för empatiska. De översvälts av känslor så pass mycket så att de måste distansera sig. Mm. Så Det är en sån här missuppfattning att det här är en empatistörning. Det är det mm. inte. Mm. inte. säga Så kan man inte Svårt att kommunicera med andra, det blir det ju då, naturligtvis. Mm. Svårt att läsa av och tolka andra människor. Ja. Man ser hos barn att de, de ofta rätt tidigt att de leker inte med andra på samma sätt. Mm. De är mer själva, och, och, och de har... De drar sig undan, de använder inte språket likadant. Mm. Det är mer deskriptivt, beskriva saker, men inte så kommunikativt. Då. Mm. Men mer exakt? Ja, ja mer exakt. Mm. Rigid, liksom, behov av tydlighet och struktur och så där. Och begränsad variation i ens beteende och intressen. De har speciella intressen gärna, som ja, de blir precis. väldigt bra på. Ja, så kan man säga. Och Man kan se det hos barn, att de, den här begränsade variationen kan vara att man upprepar ett ord många gånger. Liksom. Mm. Och, eller att man upprepar ett beteende, till exempel rada upp sina leksaker gång, mm. på gång på gång. på gång mm. och, och en, Många barn blir hemma hemmasittare och har varit mobbade för att man blir så missförstådd. Precis. Och det, och det är därför det är viktigt att dels träna upp de här, det man har svårt för mm. men också att försöka ruta in sitt liv på ett sånt sätt så att det blir lite enklare för en. Och för att undvika följder av, av eh, alltså negativa konsekvenser som kan vara depression eller, eller mm. ångest och så vidare. Ska vi titta på det man kan ha nytta av, fördelar? Ja, just det. Det här kanske är missuppfattningar. Det pratade du om. Vi kan ta ja, det först. Det pratade ja, vi om, igen. Och Det finns också en sån missuppfattning att alla som har autism skulle vara överintelligenta mm. eller vara lågbegåvade. och Det stämmer inte. Det finns lika stor spridning i på intelligens där som för oss andra. Liksom. Mm. Och du sa också att det avgör... Ja, Det avgör inte ska det vara. Det, nej, det, det, avgör det avgör inte absolut hur, hur livet precis. Men det, det kanske avgör ganska mycket om omgivningen runt omkring, missuppfattar missuppfattaren så att man tappar sin självkänsla. tänker jag. Att alltså, Man blir hela ständigt missuppfattad. Ja, jag tror det. Också. Då blir man kanske en sån som hellre är hemma. Jag hörde en sån bra grej, när man skulle försöka, och skrämmande kanske också passa in en person på jobbet som var it, oerhört skicklig it-ingenjör. Men eh, företaget fick höra att den personen hade då autism, asperger Asperg, mm. och placerade honom på sortering av papper. Mm. Eh, men det visade sig sen att vad han behövde, den här killen var ju att han behövde var tillsägning när han skulle gå hem klockan tre, för hade han hade jobbat dygnet runt. Mm. Han kunde inte riktigt sluta, och att han behövde sitta ensam på lunchen och mm. få vila sitt huvud. Precis. huvud. Det betyder inte att han inte tyckte om sina Nej, exakt, så, exakt. Så enkelt var det. Ja, alltså. så, –Så små förändringar kan spela mm. så pass stor roll. Och, jag menar, vissa ser autism som ett handikapp, andra ser det som en superkraft. Mm. Personligen ser jag, jag ser det som en normal variant av mänskligt beteende mm. som vi har behövt. Vi människor dominerar planeten för att vi kan samarbeta och för att vi är olika. Mm. Vi har behövt personer som har de här dragen. Vi har behövt äventyrliga personer. Vi har behövt hyperkänsliga personer för sociala stämningar som kan funka som ett kitt socialt. Mm. Så, att säga. så alla personlighetstyperna har behövts. Och det är liksom det som vi måste inse, att variation är normen i biologi. Mm. Vi ska vara lite försiktiga med att putta mm. in varandra i en allt för tajt normalgräns. Med det sagt så ska man naturligtvis inte bagatellisera besvären Nej. som kan följa. Absolut inte. Du, eh, om man tittar på det som människor som har den här diagnosen är bra på vad är det då? Ja, de är... Enormt fokuserade kan vara, eh, på, om de hittar nåt som är tillräckligt intressant. Mm. Och sen också den sen här otroliga känslan för detaljer. Liksom. Mm. Man kan se de här detaljerna som vi andra missar. Och det kan ju vara otroligt värdefullt mm. i vissa sammanhang. Mm. Vi har en person som jag ska möta alldeles strax, Linus Söderström som är... Eh, som blev korad till världens bästa målvakt. Och Där handlar det ju verkligen om att fokusera mm. om man ska bli så bra som han har blivit. Så att, eh, det ska bli spännande att höra hur hans resa har varit. Han är ju vuxen idag. Eh, vi kan mejla frågor eller hur, till dig. Absolut. Ja, för Det är säkert många som undrar. Passa på att mejla era frågor. Anders stannar kvar och besvarar dem på sluta, i slutet av programmet.